Ska vi se, är det igång nu? Ja, det verkar som det är igång. Tjena allihopa, välkomna till en väldigt speciell Google Plus Hangout där vi ska prata relationer lite grann. Ni ska se, har vi några som har kommit med hittills? Hallå där, jag är jävla motherfucker. Yo, tjena, hej, yo. Yo, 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 bro. Okej, det börjar ploppa in folk. Gött, då kör vi. Jo, första frågan ut, och det ska ni få svara på är: är storleken på killen verkligen så viktig? Jag är 175 cm exakt, så att, ja, det är min längd. Oh my god. Men jag har en Gustavskorv. Den är dock lite hårdare än falukorv, så det här kanske går lite svårt. Eller det kanske blir lite svårt, för en falukorv är mycket mjukare än en Gustavskorv. Jag vill äta den feta korven. Och det är någonting som jag verkligen inte har ångrat att det är gjort. Utan det har varit helt fantastiskt. Och det är sjukt mycket trevligare och sjukt mycket skönare. Har ni någon gång suttit vid en vägg som jag har såna här prickar? Och så helt plötsligt börjar ni se liksom, ja, gubbar eller vad som helst. Men är det verkligen så att tjejer gillar stora killar? Max 2 mm i taget, att köra från 0 mm till 2 mm till 4 mm till 6 mm en gång i månaden för att göra det. Men det är inte bra om du gör det för ofta. Och för mycket. Man får en större bredd. För jag vet att det är drygt när man säger att man ska göra någonting och så tar det typ en månad innan man gör det. Men om de höjer från 4,40, alltså 14,40, till 14,50, då känner du ingen jävla skillnad liksom. Men sen när jag började tänka på det mer så var det inte så himla kul som jag tänkte att det skulle vara. Jag får i 18 mm om jag vill. Jag hade 22 mm som störst och det tog ungefär ett halvår att ta upp till det. Fy fan! Fy fan, nej, aldrig mer. Nej. Inte ens en liten ekorre kan det göra det. Man behöver inte bli skitsur för detta liksom. Man kan gå och få kött någon annanstans om man vill ha kött. Fy fan. Som jag sagt tidigare så är det så jäkla sjukt att det går så bra som det gör och... Men alltså i den här relationen mellan killar och tjejer, vilka problem kan egentligen uppstå? Förstår ni vilket helvete det ska vara att vara i en lägenhet där två tjejer tillsammans? Ja! Man står där bara vevar handduken och bara: man kan ju experimentera rätt mycket med det faktiskt. Fy fan! Och så enkelt är det. Den här galenskapen bara fortsätter och fortsätter och fortsätter och fortsätter. Men då funkar det egentligen om en kille gillar en kille då? När jag var liten älskade jag att dansa och mima till GES. Men blir bög då du ska klaga så mycket på tjejer? Lever på att packa tortillas. Hur får det er att känna då? Känner man sig sjukt ovälkommen? Dumma jävla satans as. Okej, så det är liksom det fysiska, det är mer liksom attribut på liksom vad vi har för storlek och sånt. Men vad är egentligen viktigt när det gäller liksom det mentala, vad som händer här inne rent liksom i den processen? Det är samma hjärnhalva som faktiskt, ja, används när man är drogad, när man får hallucinationer och sånt här. Tänk om man är efterbliven utan att veta om att man är efterbliven. Fy fan! Kom här, lilla fisken. Var inte rädd. Var inte rädd. Okej, okay, gött. Tack allihopa för att ni ville vara med i den här väldigt speciella hangouten. Vits. Det finns inget vi kan göra åt. Oh my god. Men det är inte skönt. Men det är bra. Okej, okay, jag stänger nu av nu. Hej då. Till ett kärlekskalas med flytande